Hej och välkomna att prestera mera till ett avsnitt där vi ska gräva bakom pannbenet på en fantastisk skidåkare som har tagit klivet upp i A-landslaget efter att ha haft en, ska inte säga spikrak karriär eller spikrak resa. Men han har satsat hårt under lång tid och äntligen har klivit upp dit. Så vi kommer prata vägen dit, prata hur han tränar och gräva helt enkelt bakom pannbenet på denna Umeå-åkare. Mm, just det, nu kanske någon har listat ut vem det här är, men ja, personen i fråga ska få presentera sig själv. Vi presenterar inte oss den här gången. Vi tänker vi skippar det, utan vi lägger allt fokus på Johan Häggström. Välkommen in i podden. Ja, tack så mycket. Har du varit nervös inför att få hänga med här? Ja, det är första podden, så det blir kul att vara med. Och den här lyssnar man ju bara veckovis, så det blir häftigt att få vara med på den till och med. Poddebut. Mm-hmm. Bra, precis. Han har lyssnat på podd fortfarande, så han är inte helt oskuld här nu. Nej, men första var att vara med mig, det är kul. Men å andra sidan, killen är 27 år gammal, född 1992. Jajamän. Ge oss lite mer status. Hur lång är du? Hur mycket väger du? Alltså, vilka kalsonger, färger och sådär? Kommer från Kalix egentligen, Norrbotten. Yes. Och tävlar för Pite Elite. Är 1,86 cm lång. Väger ungefär 80 kilo. Åker längdskidor. Där har vi dig i ett litet sån här bubbla liksom. Nu vet man allt om Johan Häggström. Men du, varför blev det längdskidor? Och vilken typ av längdskidor? Nej, jag vet inte. Fall föll ganska snabbt. När man kommer från Norrbotten, där är det ju snö ganska stor del av året ändå. Det var alltid något som man tyckte var riktigt kul att vara ute och åka med. Det fanns nog lite sånt här spår runt byn hemma som man alltid får ut och testa och åka lite själv. Har du provat någonting annat? Fastnar du liksom i de här klassiska fotboll eller är det skidor som gäller liksom? Norrbotten, det är skidor, punkt. Jag spelar fotboll också, såklart. Det höll jag på med till jag var 16, tror jag. Sen när man är från Kalix så måste man ju prova på bandy också. Så det har jag också kört. Aha. I 1-2 år där. Bra. Och sen så avfärdar det ganska fort innan man hinner se någon utveckling. Ja, precis. Just när man börjar stiga lite så. Bandy är en sån här sport. Den är jag livrädd för. Alltså den här lilla orangea bollen, den ser stenhård ut. Det är den också. Det är liksom så här, jag tänker mig att det är en sport som bara gör ont. Så det hade inte varit min grej. Var det inte en hockeyspelare som hade fått munnen lagad utav en puck? Och så sa han där bara, kommer du använda, fick en fråga utav en reporter. Kommer du använda nätvisir? Han bara så här, fan, då tar jag hellre en puck till i nyllet. Ja, jo, den typen av människor finns ju. Det är de som spelar bandy kanske. Det är ju, hörnproceduren är ju så att man står och täcker eget mål och rusar ut mot dem som står smäller in bollen och i bandy. Så det gäller att vara hård, inte vara rädd för bollen. Nej, där är jag också körd. Ja, jag försvann ju också där då. Ja, längdskidor är lugnare på det viset. Mycket bättre, men berätta lite om längdskidkarriären. Nu är jag nyfiken här, så när du väl började med längdskidor, hur gammal var du då och hur tränade du då? Jag började åka och tävla när jag var 10 år, tror jag. Då hade man tjatat på pappa i kanske 3 år och få börja i klubben i Kalix. Och sen var jag på klubbträningar 2 gånger i veckan, tisdagar och torsdagar. Och så var det några tävlingar på helgerna hela vintern. Ja, men ganska kravlös liksom. Man tyckte man lekte och hade kul och ville... Ja. När märkte du att du var bra på det? Och liksom, hur förändrades träningen då? När började du träna målinriktat? Och vad var målinriktat för dig? Man kände väl att man var hyfsat med redan från början. Och mot de som var kring uppe i Norrbotten och där. Och då blev man ju taggad och ville vara ute och tävla. Liksom. Det har man alltid gillat. Tävla i alla situationer. Mm. Men sen har jag väl aldrig varit den som har tränat mest när jag var yngre. Utan då var det mycket annat också med fotboll. Men du märkte ändå någonstans att du hade en viss fallenhet för det här. Tyckte om det, fortsatte. Och har du åkt skidor hela vägen sen du var 10 då? Alltså har du åkt konstant i 17 års tid? Mer eller mindre skidor? Ja, det har ju bara eskalerat mer och mer. Började skidgymnasiet när man var 16-17 där och gick 4 år på skidgymnasiet. Och sen dess har det varit full satsning och ordentlig träning då. Så det är ju första året jag ska säga att det var seriös planerad träning för att nå mål liksom. Mm.
Just det. Just ja, coolt. Men då är det ändå så, den seriösa satsningen kan vi någonstans säga börja för ungefär 10 år sedan då på gymnasiet. Och därifrån har den hållit i. Ja, precis. Och det blir nästan bara roligare och roligare när man får utveckla och testa nya saker hela tiden. Mm. Det, man kommer alltid hålla på med idrott, känns som. Man gillar ju att träna. Det är ju tydligt. Ja, men jo, det är väl en grundförutsättning. Om man inte hade gillat att träna och träna så pass många timmar, då hade det varit jobbigt. För alla dagar så är det inte bra väder. Nej, då får man själv dra sig ut ibland också. Du är också smart nog att plugga samtidigt. Vi läste att du pluggar till, vad är det, civilingenjör? Ja, inom energiteknik. Så ja, då får man lite annat att göra mellan passen. Och ja, om man har någon vilodag eller något, då är det fullt upp. Precis, men det måste ju vara en ganska skön kombination. Eller både jag och Simon har ju liksom pluggat. Vi pluggade i våra biomedicinår och jag får väl ändå erkänna att man har rätt mycket tid till att träna när man är student. Aldrig haft så mycket tid till att träna som vi hade då. Ja, nej, det finns. Och sen har jag dragit ner på takten också, så jag läser inte helt fart. Det hade inte fungerat. Man är ju ganska trött i vissa perioder i träningen och mycket tävlingar, så jag får studera lite långsammare och så sen ta de kurser som går bra att göra liksom. Mm. Mm. Smart upplägg. Absolut. Men om vi bara pratar om det här lite roliga grejer. Många gånger så pratar man om att cyklister, simmare, vad är det, roddare, skidåkare tränar sådana hiskeliga mängder. Så jag tycker vi ska gå in i det här med träningen. Hur din träning ser ut. Och låt oss börja i början på karriären vid gymnasiet där. Hur tränade du då? Hur såg träningen ut när du var liksom på gymnasiet? Första åren då var det som bara att lära sig träna egentligen. Jag tror jag hade kanske 450 timmar som plan där första året på gymnasiet. Och det nådde jag nog upp till då också första året. Mm, just det. Men då var man ju helt slut också, ofta. För man kommer ju kanske från 250 timmar innan. Så det var ju ett stort steg just när man gick in i gymnasielivet liksom. Så 8-9 timmar i veckan liksom, och det var liksom en rejäl liksom skutt liksom uppåt. Ja, verkligen. Ja. Men det var ju att man fick jättemycket tid över också på gymnasiet. Mm. Då när man lägger upp det på 4 år och får förutsättningar med att träna på skoltid. Så det var ju inte något större problem att träna. Så här i efterhand hade man ju velat träna ännu mer än man gjorde på gymnasiet nästan. Eller så kanske det var bra att du inte gjorde det, så har du kanske ännu mer energi då och inte bränt dig. Det är svårt att veta. Ja, motivationen kanske hölls uppe då också när man fick göra lite mer annat också. Ja, kanske. Ja, det är jättesvårt då. Nu blev det ju 450-ish timmar per år där och nu har du det som en grund. Mm. Och det är ju ingen liten volym någonstans. Det är ju fortfarande de här 8-9 timmarna i veckan. Men vad är du uppe i nu? Nu ligger jag på stabila där mellan 800 och 850 timmar. Och har väl gjort det i 5-6 år i alla fall. Ja, så en dubblering egentligen? Ja, det är lite annat tryck nu ändå. Man tyckte man tränade mycket under gymnasiet, men det finns fler nivåer av det. Mm. Så i runda slängar liksom 2 timmar per dag ligger det nu lite styvt då, beroende på vilken. Då är även det så här, hur förändras det här i perioder? Alltså om vi tittar där du står idag och bara backar de senaste 3 åren när du var först var i utvecklingslaget och B-laget. Och sen nu då tog ett kliv upp i A-laget. Hur har din träning förändrats eller utvecklats till att då nu få ta klivet upp till A-laget? Även träningsmässigt så har jag inte ändrat något jättemycket i år när jag kom in i A-laget mot förra året. Utan man känner ju att jag har tagit ett litet kliv egentligen varje år de här senaste åren. På den träningsvolym jag har haft och på det upplägg jag har haft. Kontinuitet helt enkelt. Ja, och förra året tog jag ett jättekliv då, och då känns det ju ännu mer som att jag ska inte ändra allt för mycket på det, utan ha samma plan och så sen ändra lite små detaljer för att optimera de timmar jag gör istället. Absolut. Kan du gå igenom en normal träningsvecka för oss? Jag är väldigt nyfiken från, börja på vilken dag i veckan som helst. Måndag till och med söndag. Ungefär hur ser det ut?
Ja, precis. Nu under försäsongen kan man väl säga. Liksom. Det är ja. Kul att veta. Så vi kan kopiera och bli proffs här. Ja, precis. Jag är sugen på det, för jag är lite klen i magen, tänker jag. Det kan vara kul att bli lite snygg i magen. En prova på vecka, helt enkelt. Ja, men precis. Vi tar en prova på vecka. Vi kopierar rakt av, jag och Tommy. Ja. Ja, om vi tar den här veckan då, till exempel. Då ofta kör jag ju... Egentligen planerar jag inte veckovis heller, utan jag och min tränare då, vi planerar ofta utifrån 5-6 dagar träning och sen ska vi ha en vilodag. Mm. Och så kanske inte timmar då på veckorna, utan det blir som bara en cykel med träning och få in det vi vill få in. Mm. Men som i veckan, då börjar jag med en vilodag i måndags. Och, Vilka bra det är! Ja, än så länge är jag med. Än så länge är jag med. Ja, vi hänger på här. Sen igår då var det 3 timmar på förmiddagen. Med, då stakade jag halva tiden av den. Och sen på eftermiddagen var det ett rent styrkepass. Och idag blir det... Vilka övningar? Va? När du kör styrkepass, vad är ett styrkepass? Ja, det är allround för hela kroppen egentligen. Men det är ju de här basövningarna med frivändningar, lite benböj, lite... Jag kan köra komplex femman som lite uppvärmning och försöker köra igenom stora delar av kroppen. Mm, mycket fria vikter man drar, antar jag. Ja, jo, jag kör mycket med stång och för att bygga upp hårdhet i kroppen. Mm. Och det är största skillnaden för sen gymnasiet också, att man då körde man ju typ cirkelstyrka. Ja, men precis, precis. Men det är viktigt att bara lyfta sånt. Ibland så är det sånt som man kan... ja, styrka är väldigt... Det är som att säga, men jag kör skidor eller jag cyklar. Det är väldigt olika. Styrka är stort. Så att, då har vi bara fått lite bakgrund där. Men fortsätt, förlåt. 3 timmar sedan styrka och sen avbröt jag dig. Och idag har jag då kört intervaller på förmiddagen. Och så blir det ett lugnt pass igen med 2 timmar i eftermiddag. Imorgon är det 2 enkelpass med, som är lugna. Så ungefär 4,5 timmar imorgon. Sen på fredag i intervaller igen. Lugnt pass på eftermiddagen. Lördag är det ett lugnt pass och styrka. Och sen på söndag är det endast intervaller. Mm. Så den veckan slutar på 20 timmar ungefär. Ja. 3 intervallpass, 2 styrkepass. Mm. Och det blir det liksom, volymen varierar lite grann i timmar beroende på vilka nyckelpass man vill ha in. Liksom. Det förstår jag också. Liksom, att timmarna är inte det man jagar, utan det blir liksom en, ja, men däremellan. Liksom. Så det blir, brukar landa på 8-8,5 timmar i runda slängar. Ja, exakt. Ja, men ändå som så här, 3 intervallpass, 2 styrkepass varje vecka plus en bra volym, alltså bara ja. A, just det, ni skidåkare använder så här A-siffror istället, A1, A2, A3. Ja, nu får ni in i matchen här nu. Vad är med zon? Ja, A3 plus med. Det kommer alltid plus. Det kommer alltid med plustecken någonstans. Ja, så idag var det A3 plus då. Det är då den hårdaste zonen. Det är tävling och ovanför tröskeln egentligen. Ja, okej. Okay. Och så sen A3, det är tröskelträning, där man ligger just under mjölksyra tröskel. Ja, nu ligger du och dansar på den liksom. Mm. Ja, exakt. Just och sen A2-träning, det är den här tomma zonen där man aldrig ska vara. Nej. Mellanmjölkszonen. Och så A1 är snacktempo, den lugna träningen. Just det. Och om vi ska titta så här, låt oss ta dina 3 intervallpass. Vilka typer av intervaller har vi här den här veckan? Vad ska vi hitta på nu, jag och Tommy? Liksom? Måste vi byta om eller kan vi klara oss med jeans? Ja, det går att köra jeans om man vill. Vi byter om i alla fall. Jag byter om. Tommy kan bli svettigt. Jag är lite förkyld med, men jag ska köra ändå. Ja, han kör ändå. Han är inte helt smart här, men det är okej. Okay, inte jag heller. Nej. Som alltså, idag körde jag i stakintervallet. Och då var det lite korta varianter som var kring 5 minuter långa ungefär. Och så med en 20 minuter effektiv tid. Just det, så 4 stycken. Och där fokus att ha ordentligt tryck på dem och sätta tekniken. Mm. Görs det på band eller på rullskidor fortfarande? Eller har ni finns det konstsnö? Nej, man kan... Nej, det är ingen konstsnö ännu. Den hoppas man ju anlända här inom i alla fall en månad. Mm. Men annars kan man köra både på band eller ute då. Men idag kör jag ute. Det var minusgrader i morse, så det var lite halkigt på vissa delar. Men det gick bra ändå. Man överlevde. Ja, det hoppas jag. Ja, det märker jag i alla fall. Ja, du pratar ju just nu, så det är positivt. Jajamän. Just det. Och okej, de andra passen. Det här var nu ett 5 minuters pass, 4 stycken sådana, alltså 20 minuter.
med fokus ta i ordentligt och teknik och sådär. De andra passen som vi har på, vad var det, fredag hade vi ett intervallpass och så var det något. Och söndag också. Söndag, ja precis. Hur kommer de se ut? Så på fredag då ett löpintervaller och de blir också lite kortare med ungefär 3-4 minuter. Mm. Med först en tröskel 10 minuter och så sen 3-4 minuter intervaller efteråt. Så det blir också ett tufft pass där man ska trycka på. Det kommer jag nog köra inne på löpband för att trycka upp pulsen ordentligt. Lite enklare när det är inne i värmen också tycker jag. Ja men det är det ju, absolut, absolut. Och så tar du väl kanske bort, eller ja, det finns fördelar och nackdelar med alltihopa, givetvis. Ja verkligen, så det har man kört. Vissa av de passen har man kört utomhus i sommar när det är normalt väder också. Men nu när det börjar krypa ner mot minusgrader så kan det vara skönt att gå in lite i värmen. Absolut. Bryta av med lite annat. Och jag kan faktiskt tycka, nu är jag liksom på en helt annan nivå, men jag tycker att det kan vara himla skönt att köra löpintervaller med lite lutning många gånger för att inte det ska bli allt för jäkla intensivt. Nu låter det skrytigt här nu, men springer jag korta intervaller på platt asfalt så kommer jag lite grann efteråt och tänker, ja, nu är jag lite stum i vaderna och då ligger man ändå och balanserar lite grann på sån här, ja men det kommer alltid någon känning här och där, det kanske är åldern, vad vet jag. Men på löpande och sådär, när man lutar lite uppåt, så är jag aldrig, då är jag aldrig det minsta nervös för att dra på med någonting. Men det går för långsamt. Men och sen går det att simulera också, lite kupering som man kanske inte har på hemmaorten annars. Ja, det är en otördel. Ja, man kan bryta den här regeln att man kör olika lutning på de olika intervallerna. Nej, vilket jävlar. Ingen pratar om för det är tabu, men man kan göra det. Så att man slipper jämföra mellan intervallerna. Ja, precis. Ja, men det är de här, jag har sett de här programmen liksom så här, det är Fat Burning Fitness. Ja, just det. Då kan det, man få en sån här bergsetapp. Ja, där den helt enkelt justerar sig. Finns på Precore. Ja, nej förlåt. Ja. Vad kör du på söndag då? Vad kör du på söndag? På söndag är då ett tröskelpass. Så då ska jag köra 2x20 minuter tröskel. Mäter du laktat för att veta var tröskeln ligger? Ja, men det gör man ju ofta på pass när man har med sig tränare och annat. Så jag får se om jag får med mig någon på söndag. Men annars utgår man från känsla och puls. Och man har ändå kört x antal sådana pass och börjar ha ganska bra känsla på när det börjar sticka i benen eller inte. Så det blir mycket känsla på dem ändå i slutändan. Rent summera så här snabbt i mitt huvud, 2x20, plus att du kör en 10 minuter eller tröskel följt av lite intervaller och sen ett rent intervallpass, alltså du ligger på runt 90 minuter i alla fall, alltså en och en halv timme liksom, A3 plus träning verkligen intensivt varje vecka. Ja precis, A3 en timme och A3 plus 30 minuter typ, ish. 20 minuter plus 10 minuter eller intervallerna. Ja, nej, krokarna, 90 minuter jobbigt i veckan utav de här tre passen då. Ja, det brukar vara kring 5-6 timmar i månaden tror jag brukar ha i de regionerna. Fan, det verkar inte så tufft där. Nej, det är 5-6 timmar i månaden kan väl träna. Ja, det kan jag också göra. Men du, den andra träningen, tycker du att den är speciellt viktig då? Ja, träningen. Ja, ja nej, men det tycker jag. Det är där man bygger den riktiga hårdheten också. Ja, med så. Att verkligen tåla det. Det har man verkligen provat på när man har varit skadad själv och bara kunnat köra kanske inte ens ett pass och annat, att den är ändå viktig att ha med där. Visst är det så. Det är jätteviktigt. Nu bara, jag är ironisk och dum, men jag bara korkar. Men nej, när vi kollar på en zon 1, om du ska köra nu till exempel imorgon då, 4 timmar, 2 pass var det va? Japp. Hur intensivt är zon 1 för dig? Vilken maxpuls har du och vilken puls i zon 1 överförs detta till? Alltså när tycker du att nej, men nu går det för slött? Och när väljer du att nej, nu är det lite väl intensivt? Ta oss lite grann till löphastigheter men också liksom bara pulsintensitet liksom. Hur backar du av? Hur tänker du? Ja, löphastigheter är ingenting att skryta om. Det kan man ju. Vad heter det? Men jag har en maxpuls på ungefär 197. Mm. Där någonstans brukar jag ligga. Mellan 94 och 97 har jag väl haft på mina maxtest senaste åren. Och om jag då ska köra A1 så ligger jag ofta mellan 120 och 140 i puls. Snittpulsen mellan 120 och 130, upp mot närmare 130 kanske än 120. Och det är ofta ganska behagligt. Men börjar man gå för långt ner under 120 då går det för sakta tycker jag. Ja men precis. Liksom. Men det är väldigt man vill ändå ha en viss belastning. Det verkar väldigt likt här.
Ja, nej, men det låter väl ändå ganska så här. Vad blir det om man skulle överföra det här nu? Jag har en kalkylator framme här, så jag håller på och leker hela tiden. Det är för att lyssna där de har vant sig att vi inte kan räkna, jag och Tommy. Nej. Så om vi tar 197, säger vi 195. Idag så har du lägre maxpuls. Och ja, så tar vi det. Vi tar igenom 130 genom 197, tar vi. 95 skulle han ju få. 95, okej. 67% av maxpuls. Ja, men då är vi där liksom, typ. Mellan 60 och 70% så har vi zon 1 i litteraturen också. Liksom. Alltså den klassiska snacktempon. Mm. Och skulle man mäta ut din ventilatoriska första tröskel, alltså den här snacktempogränsen, så går den säkert vid 145-150 ifall du verkligen ska ligga på smärtgränsen där. Men väldigt sällan ligger man just på gränsen mellan zon 1 och zon 2. Utan det handlar ju om att, men som du sa, liksom, så att det ska inte gå för långsamt, men det handlar ju om att bygga upp en bas, en hårdhet här. Så jäkla viktigt är det inte med fem slag hit eller dit. Det finns ju inget magiskt med att ligga på gränsen zon 1 och zon 2. Nej, exakt. Det är liksom. Sen tränar man ju mycket i kuperad terräng egentligen. Ja, då sticker du upp. Hitta stigning. Och då sticker du upp en bit och så sen har man kanske väldigt lågt när man kommer ner i botten på backen. Mm, som vi kör på rullskidbanor eller springer i kuperad. Du stakar inte ut för? Ja. Plogar och stakar för att hålla pulsen i schack liksom. Nej, men det finns. Ja, exakt. Ja. Men när du kör de här passen, går du alltid på puls eller är det mer upplevd ansträngning? Eller vad har ni för, vad finns det för mätinstrument som du använder dig av i vanliga träningen? Det blir mycket känsla och puls egentligen. Det är väl de två man kör på. Ja. Mm. Det är så svårt att jämföra egentligen mellan. Man kan jämföra om man åker en runda som man alltid kör. Men det är ändå svårt. Med rullmotståndet på rullskidor så kan det skilja ganska mycket. Om det är kallt eller varmt eller blött också. Mm. Så mycket får man gå ut efter vad pulsen säger och hur det känns när man åker. Mm. Och man har ju en dagsform, herregud. Alltså har man en tufft intervallpass och sen så kanske man har käkat mindre kolhydrater av någon anledning. Sen kanske varit borta liksom och käkat massa potatis och grönsaker. Och så är man överlag van med att äta, få i sig en viss mängd eller en hel del. Och så nästa dag så har man något medelintensivt eller lite ganska långt distanspass. Kan man känna sig lite svamp i benen för att man helt enkelt inte har fått i sig energin. Det är ju, ja, exakt. Liksom, det är när man väldigt, börjar bli sliten kan pulsen vara betydligt lägre liksom. Ja, men precis. Mm, klassisk bonk liksom. Men 195-197 i maxpuls, vad har du för VO2-max? Jag vill ju veta därmed. Det här är ju, nu ska jag kopiera dig så jag måste veta. Vi går in på de hemliga siffrorna nu då. Nu jäklar. Nej, jag har väl inte det högsta VO2-maxet kanske i landslaget. Det är jag ganska säker på. Men om jag ligger kring 6 liter per minut har jag. Och just där under de senaste maxtesterna jag gjort. Ja, givetvis vill han att vi ska räkna här nu. Ja, men då gör det. Om du räknar på vikten då, ja, vad blir det? 75. 72-73 kanske. Någonstans. Ja. 75 till och med om inte jag är ute och seglar. Ja, om du väger 80 prick. Ja. Ja, lite plusvikt nu då. Ja, okay, men vi säger liksom nybajsad vikt 80 kilo. Ja, ja. Mm. Ja. Vi är snäll mot dig. Vi är snäll mot dig då. 75 i syreupptag, det är ju ändå en mäktig siffra. Ja, alltså så, sen har man ju väldigt mycket effektivitet och alltihopa. Liksom. Hade det bara varit det så hade man vunnit på andra saker. Det är bara kul, det är kul siffror att veta och väldigt tacksam för att du delar med dig. Allt roligt. Ja, nej. Det är ju stor skillnad inom längdskidorna märker man också på hur högt man kan ha och hur fort man åker. Det är inte det är sällan de siffrorna hänger ihop tycker jag. Utan verkligen? Det är ganska stor skillnad. Och jag själv är ju som inriktad mot sprint och då är det ännu större skillnad känns som. Mm. Mm. Väldigt bra mycket hur duktig anaerob man är liksom, för det är ju vilken typ av sprint kör du, alltså är det sprint som du fokuserar mest på? Ja, det är väl där jag har närmast i världseliten skulle jag säga. Just det. Och då har det väl blivit att jag inriktar mig mer mot det, även om man såklart vill åka bra på längre lopp också. Det gick ju väldigt bra i vintras på 5 kilometer. 5 mil. På 5 mil, ja. Det var förvånande. Det trodde jag aldrig skulle hända. Vad hände? Berätta. Var det inte ett litet guldmedalj till mig? Ja, jag vann SM-sprinten där uppe i Gällivare. Och där hade man gått skidgymnasiet också. Och känner många som var där och hejade. Så det var riktigt häftigt att få göra det där uppe. Coolt. Hur många timmar har du kört där runt Hällnestadion? Har du räknat ihop det någon gång? Ja, det är för mycket att räkna ihop känns som. Ja. När man hade 4 år på gymnasiet och sen bodde jag 1 år där efteråt också. Du kan spåren i alla fall. Ja, Marcus han och Hellner han har lite fler varv än jag. Sen ligger man nog hyfsat bra till där uppe i alla fall. Ja, just det. Tränar du någonting med honom också? Eller är han har ju lagt av vet jag för all del, men han tränar ju en hel del antar jag.
Ja, nej, jag bodde där uppe och när man har varit dit så har man kört med pass ihop. Så det har varit häftigt. Och det har ju varit en idol när man gick där uppe och får se på hans framfarter. Som han har försökt efterlikna och kopiera som ni nu ska göra på det här upplägget. Ja, ja visst. Ja, vi tänker, ja. Vi ger ett par veckor, tänker vi. Jag tänkte, du kopierar honom och så kopierar vi dig och så blir ju alla lika bra. Det är så det fungerar. Ja, men det är så det funkar lite. Nu har vi faktiskt bara pratat om träningen här nu och nu är vi stenkoll på den, känner vi. Så vi är tre pass, 90 minuter intensitet och så ska vi träna 15-16 timmar i veckan. Vi kör 20 timmar i veckan. Alltså vi blir lite bättre. Ja, precis. Än Johan. Ja, det är viktigt. Plussa på det jag gör lite grann. Ja, det gör man ju alltid liksom. Ja. Och sen har vi inte pratat, för han är ju säkert ganska vass på det här med valla och sånt där. Men jag vet inte, jag tycker det verkar lite läskigt. Ja, materialbitarna, ja. Jag måste köpa på skidor. Vad ska jag skaffa? Och hur vallar man? Funkar stearin fortfarande? Ja. Ja, allt fungerar ju. Om man bara tror på det. Livsfarligt, eller hur? Livsfarligt. Men nu, ja. kan vi inte prata lite vallatips? Det här är skoj. När det kommer till... nu för tiden så är materialet har ju förändrats ganska så mycket om man backar 10 år. Det är ju en ständig diskussion kring fäste eller glid hela vägen om man ska köra Vasaloppet och motionär. Men tittar man hur ni kör så är det ju väldigt många skidor som ni använder bara för att testa ut vilket valla eller vilket före passar det här bäst i. Hur funkar det? Vad är min fråga egentligen? Hur funkar det med valla i tävlingssammanhang? Liksom? Alltså, varför är det så svårt? Varför är det så svårt att valla inför en sprinttävling i Östersund? Varför har ni 5 olika? Liksom? Finns det inte så här, det är -3 liksom. Låt oss slänga på burk 3 liksom. Eller lila eller vad nu heter. Ja, det är det som blir... Det är ju nästan gått till överdrift känner man. Men det är ju verkligen skillnad. Det märker man ju på loppen också. Att det kan sticka ut så pass mycket och det är därför man lägger ner all den tid man gör på materialet. Och det är väldigt mycket testning man gör med både att hitta den bästa skidan som jag själv har och sen även då att hitta rätt valla som ska sitta på den skidan. Mm. Baserat på vart du har bindningen och din kroppsvikt och typ hur jag vill ha fästet eller om jag vill staka eller vad jag vill nu göra. Mm. Och ni har väl ett vallat team, missar jag, eller någon som vallar åt er i PT Elite? Ja, exakt. Eller i landslaget. Så där är väl egentligen man då vallateamet sköter vallarna egentligen som produkterna som ska på skidan. Det testar vallarna ut så de har koll på det. Och sen kommer vi åkare till skidstadion och då får vi testa ut våra egna skidor som vi har valt ut för dagen. Och testa ut vilken skida kommer gå bäst av de här idag. Okay. Och då ger jag de skidorna till vallarna som då lägger på den produkten som de har hittat. Funkar bäst. Går bäst. Ja. Och då ska det förmodligen vara bäst. Varför misslyckas det ibland i en situationstecken att... Man kan valla ur sig. Liksom. Ja, men precis. Alltså, finns det en sån här grundregel? Alltså, men man kan göra hellre mindre och det blir bättre. Eller att man gör för mycket och det blir fel. Kan man valla bort sig liksom? Valla för mycket? Det som är väldigt avgörande ofta tror jag är skidorna också. Mm. För om man testar nog mycket så ska ju ofta alla ha nästan samma produkter under skidorna. Mm. Att man ska hitta det som är nästan optimala. Men det skiljer ganska mycket mellan varje skidpar också. Mm. Om jag och Kläbo står bredvid varandra med samma... med samma produkter under skidorna så kommer han troligen kanske ha lite bättre skidor ändå eftersom han får bättre skidor när han är högre upp i en ranking på just skidparken. Just det. Aha. Finns det en sån där variant med att ju bättre man är desto bättre skidor får man eller får alla de bästa möjliga? Ja, man hoppas ju att man får så bra som möjligt men det är alltid någon säkert som får om de hittar något så går de ju till de bästa. Så är det ju. Mm. Mm. Om vi pratar träning lite grann av alla. Alltså när du ska åka ut. För nu som sagt när det väl blir skidsäsong. Du går ut på konstsnö och vanlig snö. Sitter du och vallar om inför varje pass? Liksom? Hur många pass har du? De här räcker en vecka. Liksom. Jag drar en tejprull istället. Liksom. Alltså, sitter du och vallar inför passen? Hur resonerar du där? För tävling fattar jag liksom, då är det liksom skarpt läge.
Men hur ofta skiter du i det och bara kör ett på ovallade skidor liksom? Ja, det kan ligga lite kvar liksom. Nej, men det är ju beroende på vad man ska köra för pass också. Mm. Så vi pratar om de här intensitetspassen när man ska köra intervaller. Då vill jag ju ha bra. För annars kommer det bli ett sämre pass helt enkelt. Mm. För att jag kanske har för dåligt lead eller inte har fäste så jag kan åka tekniskt som jag vill göra. Just det, just det. Så inför sådana pass då har jag ofta att jag vallar ordentligt och kanske vallar om helt. Mm. Men de här lågintensiva passen, då spelar det lite mindre roll. Då är det ju bara vara ute och låta pulsen slå. Mm. Så då kan man ju ha det sämre och ofta. Mm. Ibland kan man ha två par kanske till och med redo. Att man har ett par som är lite mer uppvallade för intervaller och så ett par som man kör varje dag med. Just det, just det. Men det låter precis som nutrition, eller hur? Alltså vissa pass är viktiga liksom. Nu tänker man till med koffein, man tänker till med jag laddar inför passet. Och andra pass bara, jag ska liksom få pulsen att slå här nu i 2 timmar. Det ska inte vara så intensivt, men jag ska liksom hålla kontinuitet. Då är det inte heller lika viktigt. Ja. Det är liksom det... Ut på lunch, det är ju inte så man funderar på det liksom. Man vill ju optimera de här fokuspassen som man har, som är lite extra viktiga. Precis, precis. Mm. Det är ju onödigt att släva bort dem med inte orka valla liksom. Ja men så är det, så är det. Eller man inte kan. Alltså det fattar. Jag lämnar gärna in mina skidor. Det hade jag med gjort. Så kan man säga. Ja, det gäller ju inte krångla till det för mycket. Det blir ju... Nej, det kan jag tänka. Det är ju ganska avancerat ändå. Så det gäller att hitta några vallar man tror på. Så. Mm. Sen är väl inte jag heller någon ljud på valla. Så man kör ju på betrodda kort ofta. Ja, men jag som är lite dålig, när jag åkte Vasaloppet till exempel så lämnar jag in dem och sen så har jag de här någon gång då alltså, nu, det finns ju ingen eliten som lämnar in sina skidor på omvallning på Vasaloppet liksom. Det är lite gulligt så, men jag kan ändå tycka att det är ganska skönt när det är 3 mil kvar, du kan inte lägga på lite mer fäste, jag är lätt så sliten. Och det är liksom många som tycker att nej, men jag hinner inte, de kör på så här 7-8 timmar liksom. Men du hinner, de här 5 minuterna, ja. Du hinner, det kommer spara dig mer. Det, jag kör är det någon gång som man ska göra det, är det ju på Vasan känns som, när man är ute så pass länge och få någon som hjälper som kan göra det också. Ja visst är det så. Det, jag tycker det är guld, det är verkligen guld. Jag körde ju måndag, tisdag och sen halvvasan söndag, måndag och så halvvasan på tisdag. Och det var guld, första dagen så ville jag inte. Och så sista milen, alltså, eller tisdag 2 milen så vallade jag om. Och nästa dag så vallade jag om redan efter en halv, 4 mil. Det var jätteskönt. Andra dagen det var skönare. Det blev stor skillnad ofta. Jättestor skillnad. Och sen så skällde jag på mig själv lite grann att sluta vara så jäkla envis, liksom ta hjälp, de är jätteduktiga där i bordarna. Och det går ju fort också. Ja, visst gör det. Visst gör det. Ja, de kan med sina grejer. Alltså, nu har jag ju än så länge inte åkt skidor eller åkt Vasaloppet, så jag ska, det kan nog kanske bli en sån debut nu framåt säsongen. Du får jättegärna låna mina skidor. Ja, ska du och jag åka tillsammans då? Jag har inte heller åkt Vasaloppet någonsin faktiskt. Nej, du ser inte det. Nej. Men kör du hans upplägg här nu så kan ni växeldra. Ja, just det. Ja, men jag bara kopierar det. Ja. Det är gjutet nu då. Det är gjutet nu. Vi bokar in det. Det tycker jag. Vi gör en sån här liten brynte som startar längst bak och bara ser hur många vi kan åka om. Ja, det var lite häftigt. Jag såg den videon här om dagen faktiskt. Ja, visst är han skön alltså. Ja. Den människan har ju alldeles för mycket energi alltså. Ja, det var han har häftigt. Alltid blodsocker på 30 alltså. Ja. Nu får man inte mer energi där, det är bara, men det är väldigt, han är väldigt rolig alltså. Ja, nej. När vi, om vi är nog inne lite grann på energi och vätskeintag och allt sånt där. Liksom, vi samarbetar med dig, och vi, nu när jag säger vi så är det Omara. Så att här är du lite färgad. Men kan du inte bara gå igenom lite grann hur du tänker med energi överlag? Alltså prata lite grann kost, hur du äter. Använder du ibland olika train low-strategier? Att du tömmer kroppen på något pass, vill sova tom och sen kör något morgonpass utan energi? Och, alltså hur tänker du som ändå är i A-laget med nutrition för att... Alltså, som du sa innan, ta ett litet kliv varje år och inte krångla till det för mycket, men ja, men ändå, hur arbetar du med nutritionen? Ja, men som du pratade om, train low, trace high, det är ju något jag inte sysslar med alls egentligen, utan jag tävlar ju som mest, ja men 5 milen, den är ju upp till 2 timmar då. Mm. Men annars är ju loppen aldrig längre än 60 minuter. Och det är ju aldrig några lopp där jag skulle gå tom, utan då är ju målet att ha fulla glykogendepå liksom. Precis. Och därför känns det för mig konstigt att jag skulle träna med tomma depåer också, utan jag vill ju optimera och träna i de
med de energierna som man ska göra på ett race liksom. Mm. Så jag har alltid sporttryck på alla pass. Om jag bara är ute och springer en timme eller en och en halv, då kan det väl vara att jag skippar vatten och kör vatten bara då. Men annars har jag alltid sporttryck för att fylla på och få ut så mycket som möjligt av varje pass. Mm. Super, och jag älskar att du säger det. Inte för att, alltså, det jag tycker är bra är att det är just det nyanserat. Du börjar med att säga, jag tävlar, det här är min tävling liksom, 60 minuter. Och det är någonting som vi ofta brukar pränta in i människor, att sluta kopiera någon som säger att det funkar för mig som är 30 år, kör 20 timmar i veckan och fokuserar på Ironman. Och så är du själv Göteborgsvarvslöpare och tänker att nej, men jag ska, eller ditt mål är blodomloppet i Göteborgsvarvet. Och du ska behöva köra massvis med faste pass fast du blir jättehängig av det, du blir sover dåligt av det, alltså får ett lägre kvalitet. Alltså det måste verkligen se det till vad man ska vara bra på. Ja, och här i Johan, så i ditt fall är då Johan, men om du skulle köra många tomma pass och gräva ner dig i källaren och du ska få in två pass om dagen, alltså du hade ju varit nedgrävd långt under marken på 2-3 dagar redan liksom, det hade kört. Precis. Ja, nej, det gäller att orka med träningen man gör, så då får man inte slarva med både måltider och energi under passen när det, om jag är ute 3 timmar, det är... Styrkepass igår hade ju troligen inte blivit bra om jag hade gått tom på första passet. Nej, hur många måltider kör du per dag? Eller hur mycket äter du? Har du chans att uppskatta det? Det är en bra fråga. Ja, jag äter ju... Jämt. Det är ju frukost, lunch och så mellanmål. Och så sen middag och kvällsmål. Så det är de målen man jobbar med. Är du en godisrotta? Ja, det kan hända ibland. Jag har många uttalesidrottare som är lite på högre nivå, har jag märkt av från våra intervjuer och så vidare, även samarbetspartner och sådana vi mejlar med, att det åker ner en hel del godis framåt kvällarna. Det är ett privilegium man har att man inte behöver tänka på vad jag ska äta på. Alltså det är ju, sen är det så här, om man har, rätta mig om jag fel nu, om du tränar mindre i perioder, då är det inte heller lika gott med godis. Att ha kört ett riktigt långpass och sen ha en liten godispåse som man kan få belöna sig själv med eller efter tufft lopp och sådär. Godis blir ju godare också. Inte bara för att det smakar godare, utan det är lite mer förtjänt av det på ett sätt. Är det här psykologiskt konstigt? Jag vet inte. Ja, det undrar man ju sig. När man har gjort 3 dagars tävlingar, ja. Då har man ju förtjänat det. Det är liksom inte konstigt än så. Det är du, aka din kropp, har förtjänat det. Den kanske till och med mår väldigt, väldigt bra av det. Ja, det är snabb energi liksom. Snabb energi. Om det också balanseras givetvis med bra råvaror och allt det här. Det är ju med hjulet i runt liksom, det ska också in givetvis. Hur mycket coaching får ni från landslagssidan gällande kost och sånt? Hjälper de till med upplägg och sånt, nutritionsbiten? Bra fråga. Ja, men det finns mycket hjälp att få där också. Vi har ju både från SOK som vi kan få nutritionister som kan hjälpa oss, och både med kostregistreringar och få en plan på hur man ska lägga upp kroppssammansättning eller annat. Man vill ju ändå optimera allt som går. Mm. Absolut. Det är privilegier att ha sånt, ha någon liten landslagsdietist med sig och som står för de här, har utrustningen liksom och små tipsen och alltså allt som kan hjälpa verkligen. Men ja, det är ju optimalt. Precis, men du är sprinter och det innebär att du leker säkert också en hel del med lite bikarbonat och koffein och sådana här lite mer stimulanter kan man säga, liksom, eller som arbetar med pH. Kommer du också från SOK eller vem är din tränare, ditt stora nutritionella bollplank? Eller vem är det som, ja? Ja, men det får man ju info både från landslag och annat, hur man ska optimera sin tävling liksom med vätske och näringintag för att verkligen orka och göra så bra som möjligt på racet. Mm. Som på en sprint är det ju väldigt speciellt egentligen. Mm. Det är ju mycket energi som går ut i de här 3 minuterna som man är ute och kör på banan, och så ska man göra det 4 gånger. Så det gäller att fylla på med energi innan och under racen också. Ja, men hur tänker du där lite grann? Alltså, om vi har 4 stycken race av 3 minuter, men du vill inte åka ut i kvalen, men du vill prestera bäst i finalen. Hur tänker du med koffein och bikarbonat och sånt där? När vill du vara bäst? Alltså hur går taktiken
energi förstår jag, liksom. Det är bara att vara full inför första, sen så lösa det. Men just när vill du ha kicken? Liksom, för du kan ju inte ha jättehöga koffeinmängder i kroppen hela tiden. Jag har ju inte kört så mycket bikarbonat alls, utan nej. Det är mest koffein har jag kört. Och det är ju via den här, ja, från nyanserade Umara har jag testat. Nintendo. Just det. Och det kan vara lite olika beroende på vars där jag tävlar. Ska jag åka världscup, då vet jag att det är knallhårt i prologen. Och då kanske jag tar mitt koffein en timme innan prologen. För att verkligen få ut så mycket som möjligt på den och ta mig vidare till kvartsfinalen. Men åker jag någonting i Sverige eller någonstans där jag vet att idag borde jag klara prologen, då kanske man kan spara lite och ta den direkt efter prologen och satsa på finalerna sen istället med att få den största kicken där. Alltså motståndet styr lite också. Ja, vars det är man ska prestera. På världscup kan man ju inte vara säker att man alltid går vidare. Så då måste man ju vara på hugget från start. Coolt där. Alltså, en annan liten nyfiken fråga som jag tänkte ska ställa förut var hur mycket volym av annan, alltså hur mycket alternativträning kör du över ett år? Eller över somrarna? Eller är det rullskidor och skidor som gäller plus styrketräning då? Året om? Och löpning, Och löpning, ja. Men jag har sett, jag kollade ditt Instagramflöde. Det var någon mountainbike-bild. Jag såg en Bianca i alla fall. Jag såg att du var på någon orienteringstävling någonstans med och tävlade. Ja, det är som under sommaråret. Det blir mer övrig träning. Som man kan slänga in lite cykelpass och göra lite roligare. Lite annat roligt. Som orientering tycker jag också är lite kul att slänga in när det finns någon bra tävling i närheten. Notera att jag också såg en golfbild. Ja, det är också. Nej, nu bryts det här alltså. En hobby man har utan grönt kort, så det är ingen. Man är en svartlistad spelare. Är du som gör stora grästuvor? Ja, precis. Utan lov också. Att vara där ens. Ja, lite gangsta. Det klipper vi ur podden. Ja, det där kan vi stryka kanske. Ja. Nej, men underbart. Det var jättekul att ha med dig verkligen. Det är någonting vi har missat, känner vi. För vi har pratat nu ungefär i 45 minuter. Om vi vill träffa Johan, vad är din plan nu här? Nu är det ju mitten oktober här nu. Liksom. Vilka tävlingar har du planerat nu för säsongen? Säsongen drar igång i Gällivare igen. Så det avslutar, eller börjar där det slutar med 5 milen. Är det Gällivare premiären? Yes, så den är 20 november drar igång. Och sen är det varje helg egentligen efter det. Så nu nästa vecka ska jag på första snölägret. Då ska vi till Idre. Då drar vi dit nästa tisdag. Så får man gå på snö igen. Häftigt. Mm, coolt. Mm. Det går fort nu. Nu är det inte så länge kvar. Så nu gäller det att finslipa det sista innan starten. Ja. Innan allting drar igång. Spännande, vad roligt. Och du har någon Instagram och sånt där. Man kan ju alltid söka på Johan Häggström och hitta dig. Om man nu vill följa dig. Ja, precis. Leta upp dig lite överallt. Håller till i Umeå. Där jag pluggar. Så det, Umeå? Här kan man. Umeå. Ja, så var det. Mm. Mm. Viktigt. Och singel, väldigt viktigt. Singel är också viktigt. Ja. Ja, du ser. Nej, för tusan Johan. Jättekul att ha tagit med dig i podden och snackat och grävt lite bakom din träning. Och stort tack ska du också vara att ha varit så öppen med den. Det är alltid kul liksom, att du vill dela med dig. Det är ju inte så jäkla enkelt att just kopiera. Men vi ska göra vårt bästa. I alla fall på måndagen, tänker vi. Det var en ganska... Vi börjar på måndag. Ja, vi börjar på måndag. Sen får vi se lite grann hur det faller ut. Vi tar det dag för dag liksom. Så kanske vi syns på Gällivare premiären. Jag vet. Ja, det hoppas jag. Man vet aldrig. Nej, grymt Johan. Ha en riktigt awesome dag. Och tack för att du ville vara med oss. Yes. Ja, tack för att jag fick vara med. Det var roligt. Ja. Hej med dig. Hej då.